Ja, efter cirka 5 kilometers vandring genom sankmarker och blivit väldigt blöt om fötterna så har jag kommit fram till Lappberg. En ganska liten station, helt öde. Här är stigen och grinden från Kyrka. Vänder vi oss om här, kommer vi till järnvägen. Här finns lite byggnader, kontaktledningar. Vi ser här finns det 3 järnvägsspår. Det är dags att gå över och komma till barnvaktsstugan. Lite andra byggnader. Då går vi över. Kommer inga tåg. Som tur är. De kommer om några timmar. Nu går vi alltså norrut mot Kyrka och Kiruna. Då är barnvaktsstuga här. Måste gå igenom det höga gräset här för att komma in. Här är det lite lättare att gå. Och här på marken har vi en trasig dörr. Stugan då. Dörr, lite fönster. Dörren är inte låst, så det är bara att gå in. En stol. Trappan till övervåningen. Trappan ner till källaren. Dit ska vi inte gå ner. Det får ni se bilder från sen. Köket. Matbord och stolar. Telefon. Fungerar inte tyvärr. Här har vi en liten lapp med lite stationer. Alarmering. Något skåp. Sovrum. Med sängar. Lite stolar. Telerum. Här har någon varit och kladdat lite, tyvärr. Amanda Foxing, förhyrd, Björnligan. Ja, man kan ha kul idag. Tänkte att vi går upp då, till övervåningen. Ser att det finns en dörr här till trappan också. Den var öppen när jag kom. Då går vi upp. Snarra lite i trapporna. Jacka. Knäoffjacka är en gammal SJ-jacka eller? Till säng. Här är utsikten också.
fat. Gå ner igen då. Så ska vi gå över till andra byggnaden. Ska nog alltid stänga dörren också. Ingången. Trasiga fönster. Skrävt. Det är massor med glas på golvet där. Vändskiva. Utgången. Utsikt igen. Ja, då har ni fortsatt lite av lappar, ja. Då är det dags för mig att gå in i barnvaktsstugan och ta en fika innan jag går tillbaka till Kyrka via berget. Ha det bra.